Ja, vad tyckte du var det intressantaste med debatten? Nej, men det var väl att det var så levande. Det var liksom fart och fläkt hela tiden och körde absolut inte in på något spår där det liksom blev fast. Utan... Fick du svar på frågan om kvalitet? Nej, men det kan man väl aldrig få. Jag tyckte att det var en bra debatt. Jag tycker att de hade kunnat svara lite mer utförligt på dina frågor och att de gled undan i vissa fall. Men just det här, vad som är fin och ful kultur, tycker jag att det borde man ha känt till. Fick du svar på frågan om kvalitet? Ja, det vet jag inte för svar, men det var en väldigt bra diskussion. Jag gillar det här med att kvalitet någonstans är, som någon sa, att det är någonting som ger någonting. Som sätter igång tankarna på ett känslomässigt eller ett intellektuellt plan. Fredrik Segerfeldt. Ja. Vad tyckte du om diskussionen? Ja, det var lite lustigt. Det var huvudpersonen i debatten när man satt i publiken. Hur kändes det? Ja... Kalle gjorde ett bra jobb, tycker jag ändå, så att han liksom sa det bra, så att det var okej. Jag är oerhört nöjd med det här. Jag tyckte det var en fantastisk sammansättning av gäster. Jag tyckte att tonen i samtalet var perfekt, avvägd. Vår styrelseordförande Per sa här precis till mig att han tyckte att det var ett vuxet samtal där man lyssnade på varandra. Har vi misslyckats med andra ord? Jag beror på vad målsättningen var. Jag tycker det var intressant, men jag tycker att en sak kom aldrig upp, och det var att vad som räknas som god kvalitet idag är ju det som säljer bra. Och det är en överenskommelse som är ganska tydlig i medierna, och den tycker jag man bortsåg ifrån, eller du kom aldrig dit, men annars var det väldigt intressant. Ja, det här var den bästa debatten hittills. Varför var den bättre? Ja, därför att det var en bra panel, en briljant panel. Mm. Fick vi något svar då på frågan om kvalitet? Nej, men det var väldigt mycket som ändå väckte tankarna kring kvalitet, tycker jag.